Då ska jag titta och se hur många grader den minsta vinkeln är. Eh, vinklarna i en triangel förhåller sig som 4 till 5 till 6. Och det jag gör här är att jag ritar en godtycklig triangel ganska snyggt. sådär. Men det behöver inte vara en sann triangel hur faktiskt de här eh, sidorna ser ut och hur stora vinklarna är. utan Jag menar med en vacker triangel så att jag kan rita i den. Och så sen så ser jag att det här ser ut som att vara den minsta vinkeln så säger jag att den här då är 4 stycken x för sidorna förhåller sig som 4 till 5 till 6 så kallar jag den här vinkeln för 4 x och den näst största vinkeln det ser ut som den här den kallar jag för 5 stycken x och den här kallar jag för 6 stycken X. Sen när jag får fram svaren så kanske inte alls de här vinklarna stämmer överens med de korrekta värdena. Men det är en skiss som jag använder för att kunna lösa den här uppgiften. Och Till min hjälp så har jag också att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. och Jag anser alltid att man ska skriva det här. Och jag anser att man ska skriva alla de saker som man använder för att lösa uppgiften. Behöver man använda att någonting är likbent eller att vinklar är lika stora eller någonting. Så skriv upp det så att den som ser uppgiften och ska tolka vad ni har gjort förstår vad ni gör i varje steg. Så här då så säger jag då att 4 stycken X adderat med 5 stycken X adderat med 6 stycken X är lika med 180 grader. Och 4 plus 6 är 10 plus 5. Det blir alltså 15x det här. Är lika med 180 grader. Och det här kan jag skriva som x är lika med 180 grader genom 15. Och 180 genom 15. Det är 12 grader, så x är lika med 12 grader. så där. Och så sen tittar jag på den minsta vinkeln. Det blir då 4 multiplicerat med 12. Och vad är det? Jo, det blir 48 grader. Så svar. Den minsta vinkeln är 48 grader